Han är ju svåra. Det är ingen snack om det. Vi lirar ut på kanten. Det blir perfekt. Och så får du lira sant istället. Det vet man inte om det. Lasse Björn-draget skifts egentligen med i Tre Kronor. Och i mål, den legendariske Jon Holmenskolmen. Kan inte bli bättre. Det gjordes på en väldigt, väldigt liten rink. Det är ingen riktig hockeyrink, men det fanns en sån liten rink. Jag tror det är ute i Kärrtorp, va? Leffe Bork är ju där och skruvar på grejerna. Och alltså jag kommer ihåg Björn Schiffs roll var med, Rolle Stolz och hela gänget. Och jag tror att det var 25-26 grader. Ja, man fick gå ut och göra filmningen och så, ja, snabbt, och så in i... snabbt in i en bod. Där, ja, och det var inte varm heller. Alltså, på den tiden, för jävla hårt att göra det. Det är inte som idag. Är du här? Hallå, tjena. Vad gör du här? Hej, Lubbet. Det är jättebra, hur är det? Tack för alla vackra del jag får på julafton. Ja, precis. Ja. Hej, Koss. Inte en dag än, det var lite. Hallå! Hallå! Lofotens Gene Hackman! Hej Åke! Hej, hej, Annika! Ja. Nej, fan, det var kul. Åh, vad roligt att se dig igen. Ja, det är bara jag som ser ung ut. Alla andra har blivit äldre, säger jag, Åke. Det är som man har sån, vad är det, på norsk klassefest man utsätter. Ja. Så säger jag, fan vad gamla tjejerna blir. Ja. Men har du en spegel? Åh ja, det har jag inte tänkt. Ja, ja, men det är ju inte mer än 23. 23, ja. 23 år sedan. Ja, det är som det var igår. Ja, minst. Minst. Ja, minst. Ja, vi stod i Nacka där, vi gjorde någon show där en gång. Ja. Har ni kontakt så här emellan, eller hur? När sågs ni senast? Ja, vi springer på hemma. Åke träffade jag ju i och med att jag har lirat revyn i Skåne och i oljekontakten och sådär. Ja. Och Åke skriver och sådär. Ja. Så att vi ses då och då. Min kontakt, jag har ju varit och sett den på tv i repris. Eller gösta på olika sluttexter på gamla filmer. Ja, just det. Alltså Hallström och... Ja, just det. Du känner ju inte någon igen på sluttexter nå. Så plötsligt säger du, Gösta. Gösta Engström, han känner jag. Han känner jag. Så där är det bara... Men vi hade jubileum ju för Sällskapsresan. Det hade vi. 25 år. 2005. Ja. Mm. Det var 25 år sedan Sällskapsresan gjorde. Så det var jävligt trevligt. Det var skitkul. Ja, det var för jävligt. De visste dem en engelsk version. Ja. Med engelsk... Den är dubbade. Ja, dubbad. Jag var tysk. Nej. Jo. Du, vad var du? En skotte. Du var skotte. Ja, jag var tysk. Meiron och jag är skotta. Och det är helt otroligt. Jag är rätt duktig på engelska, måste jag säga. Så sitter man och ser en film. För engelsmännen är skottarna. Det är de som super sig in i helvete. Vi tycker att alla engelsmän är super. Och de här två skottarna går omkring hela filmen och jag förstår inte alls vad de säger. Och det är jag själv. De pratar en så jävla rotväl. Alltså så en skotsk dialekt. Och det går inte att höra vad de säger. Men du vet ju, jag heter Günther, tror jag. Ja, Günther. Men visst, Olle och Helge, var det, kom den från Sällskapsresan eller hur? Ja, den första, det gjorde det. Den första sketchen, Olle och Helge. Det handlar om två killar som sitter och pratar om alltså, priset på sprit. Och dricker de tillräckligt mycket och röker tillräckligt mycket då, så tjänar de ihop hela resan. Och de dricker var sen 75 om dagen. Då går de faktiskt med vin, 1500 spänn och sånt där på 14 dagar. Ja. Och de två killarna,
De satt jag bredvid, eller mitt emot, på en bar när vi gjorde Sällskapsresan. Mm. Och lyssnade på att de faktiskt, på den ena på fullt allvar, för ja, det, om kan vi, tror du vi kan dricka 75 om dagen? Jämför med det vad det kostar hemma i Sverige, vet du. Man tar i Sverige en sexa, vet du. Det fan kostar 50-60 kronor, vet du. Och så på, det går i alla fall en 12-13, 12-16 på 75, vet du. Tjänar man varje på dagen, så tjänar man 50 spänn. Ja, vad fan, vet du, det är 600 spänn, vet du. Och på två man, det är 1200. Och man betalar för det. Ja, och så satt de och pratade. Och jag tyckte det är inte riktigt sant. Att, att man kan vara så jävla insnöra, men det var de. Och sen skrev jag den sketchen, och sen så gav jag den till lite olika i Stockholm. Och ingen ville göra den. Så den när vi skulle göra det här, då sa jag, fan, ja, vi gör det här. Så gjorde ju Jon och jag den, och det fungerar ju alldeles utmärkt. Vi borde dricka någonting starkare, Helge. Ja, vadå? Jo! Jag vet det, va? Då kan vi dricka, vi kan dricka 8 istället för 4. Ja, det var ju... Nu är det så här, Helge. Jag kan inte hitta på något roligt att säga till den kommentaren, så jag fortsätter enligt manus. Ja! Du, Helge. Var det jag som heter Helge? Ja. Ja. Jag är Helge. Ja. Helge, för fan. Jag gick ju så jävligt sur, jag vet inte, för då var jag ju Olle. Ja. Olle i Sällskapsresan. Ja. Sen blev jag plötsligt Helge också. Så var jag... Hade folk flyttat ut, Olle, Olle, plötsligt Helge. Nej, jag heter Olle. Nej, jag heter Jon. Jag heter, vad fan heter jag? Ah! Jean. Call me Jean. Olle. Så sen gjorde vi, det var ju oftast, det var ju faktiskt sen när vi gjorde det här programmet, att vi gjorde en grej och sen upptäckte vi att det var ju rätt så kul. Så gjorde vi flera. Vi gjorde flera Olle och Helge. Vi gjorde bland en dansbands. De skulle dansa, de skulle bjuda upp. Men man får för tjejer. Just det, hur man fixar brudar, ja. Det är stil. Det är stil, Helge, för fan. Det är stil. Just det. Och det kan inte vara rattmuffen. Det blev också bra, så gjorde vi flera av det. Det var så, är så kul att se det igen på. Det finns ett drösch på YouTube. Ja, det finns ju allt samma. Fan, jag skrattade igår och så på det på pusslet där. Och ja, just det där. Sjukt kul. Jag får lägga ihop bitarna sen så får du en färdig bild som du kan limma och göra en liten trevlig tavla av och hänga upp på vägen i rummet. Du kan pröva själv, du har ett pussel där litet. Färdig. Och sen också den där smärgen. Ja, just det. Fått att passa. Jag slipa. Har du klar den? Fuska. Och det var lika, rulle var ju likadant. Vi gjorde en enda rulle. Och sen plötsligt så, ja. Och det rullade på. Ja, så rullade på. Ja, vi har satt och sa, vi satt i bilen en morgon. Ja. Vi skulle upp en inspelning och jag satt och Viktor var ju liten då. Viktor var inte med ett par år. Så man har börjat så att titta liksom lite på barnprogrammet. Tänkte jag, fan, förberedelse då. Ja. Så jag satt och tyckte liksom, fan, sa jag till Håkan, barnprogram är så jävla tråliga. De gör ju bara så det är så praktiskt, de är så duktiga. De gör ju en stereoapparat och äggkartong och sådär. Sånt skit. Så tänk om de kunde göra någonting vetet någon gång. De kunde göra brännvin och kottar. Det är det varit en grej. Så, det var roligt, så det var roligt. Så, ja, det var väldigt roligt. Jag heter Rulle. Jag kan tala tyska. Das Rulle. Hej då. Så vi skulle spela in den här och berätta för Monica, ja? Ja, men vad är det då? Ja, men han är väl något jävla troll. Det är ju barn. Ja, så sprang kostymören in. Hon sprang in och hämtade och satt hon på med den här jävla. Och sen peruk och så målar vi bort en tand och så här. Ja, så kör jag det. Och sen så gjorde vi fler och så sa hon kostymören och så, men nu måste vi nog begära tillstånd. Tillstånd? Så vad fan? Jag sa, de kläderna har ju inte jag gjort. Nej, men det var väl någonting du hämtade i förrådet. Ja, men så, de är ju ritade. Det är ju Stig Järrels kostym från trolltid. Och så tittade jag in i det här. Jag stod och Stig Järrels. Så det var ju, och då fick vi fråga den kostymören om vi fick använda det. Det var inte en han hade i hets alltså. Nej. Hej alla barn.
Jag heter Rulle. Jag är en jävel på fruntimmer. Hej då. Om vi tar från början, hur kommer det sig att ni fyra... Jag föddes i Malmö. Kanske flytta fram något på det här. Alltså, jag och jag känner ju varandra sedan tidigare från... vi känner ju varandra från Aftonbladet. Vi var journalister, både från Expressen till och med. Mm. Men alltså, om man tar själva massakern så var det så att jag hade gjort ett program som heter Nöjesmaskinen. Och producenten där heter Monica Ek. Och efter det så sa vi att var vi sugna på att göra någonting nytt. Det började med Monica och jag. Och det första jag sa att det var att Åke måste vara med. För att Åke var ju viktig. Good alltså, thinking. Utan Åke, det var det. Ingen massaker. Nej, det hade det aldrig blivit. Därför att det är ju alltså Åkes produktion alltså, som skrivare. Det är ju Åke har den... Det är sen väldigt, väldigt produktiv och sen har jag tror den högsta lägsta nivån jag, av alla som jag har träffat som skriver sketcher. Vad har jag? Den högsta lägsta nivån, alltså dina sämsta sketcher är skyhögt över de flesta andras toppar. Alltså. Jo, bra. Det är, alltså många av de sketcher som du har slängt alltså, är sånt som folk skulle liksom, ja. De skulle ju döda för att komma över dem. Okay. Det var väldigt viktigt. Sen var det... Åke var bäst. Han hade massor. Har han ju många andra fel. Ja, alltså, så. Men det ska vi inte snacka om. Nej. Jon hade jag ju träffat på Sällskapsresan. När jag gjorde Sällskapsresan. Och tyckte att Jon var naturligtvis rolig. Men också jävla trevlig. Alltså, människor som man, vissa människor vill man jobba med. Och sen Gösta var lite mer speciellt för att en dag var han bara där. Han hade med sig en låda starkare. Okej, nu är jag välkommen. Nej då. Jag trodde det var din kompis. Jag trodde det var din. När vi gjorde Nöjesmaskinen så gjorde vi små sketchliknande illustrationer och sånt där. Och de gjordes faktiskt av Lasse Hallström. Ja, väl kvalificerad. Som ju dessutom var med och regisserade i massa saker på scen. Jag brukar skryta med att jag är regisserad av Lasse Hallström. Ja, och han var speciellt bra också. Min gode vän slänger jag på. Ja, precis. Ja, det först jag såg när jag kom till Arlanda och han och frun står billigt. Men där använde Lasse det och använde Gösta i några av de sketcherna och jag föll för Gösta omedelbart som en väldigt, väldigt speciell. Du kan ju få 4 bärs och en liten reserv. Nej. Vad tyckte du det? Sen hade vi, det kom och gick folk på ett av de första mötena vi hade ute på Dalar. Mm. Där var Björn Skifs med. Ja. Och som tänkte att ingå i ensemble, men han kunde inte på grund av. Sen var Brasse också på väg in. Ja. Och sen diskuterade vi länge liksom, om vi skulle ha en tjej. Men, alltså, men det här gänget satte sig nog ganska fort. Ja. Och sen bestämde vi att då blir det bara 4. Det är Brasse och Björnsson gästartister. Ja, precis. De var ju med ganska mycket i alla fall. Ju. Ja. Men det blir alltså 4 är ju rätt många för att vara programledare. Mm. Jag har inte sett något program som har 4 programledare. Nej, men det är bara ju, det tycker jag liksom om man pratar om saker så tycker jag ändå att vi i alla fall lyckades spränga några gränser eller form. Det var ju ett oerhört intressant program med form med sig, tycker man kanske ibland glömmer. Alltså vi hade det här bak och sen vi publiken på framsidan och så hade vi sketcher och så involverade vi artisterna i sketcherna. Det var ju... Jag berättade för min flickvän igår att jag såg, när vi var i Berlin i förra veckan så var hon där, Mireille Mathieu. Så här där så säger hon då jag spelar sketch med sig. Så vi fick ju otroligt vad vi fick stora stjärnor. Mireille Mathieu var ju snabbköps. Men alltså Monica var ju hon hade ju 2 grejer alltså, och de flesta artister gjorde ju 2 nummer. Mm. Och då var det ju sagt att de fick inte lov att göra full playback. Det var förbjudet i det här programmet. Singback var ju okej. Och det var ju någon gång, jag kommer ihåg, framförallt en gång stötte vi på en jättepatrull. För många av dem kom ju då och så sa de, ja, tyvärr vi har fått med oss fel tejper. Så att vi har bara full playback. Och då sa Monica, då var ju Monica tuffa, bra, då blir det bara en låt.
Och då, ja men, nej som jag lyckas, det är otänkbart. Ja, det är en låt som gäller det. Ja. Och då hittar de ju ofta den här andra temen. Ja, ja, precis. Men artisterna var ju ofta jävla sugna på det. Men så producenterna han där amerikanske toppkillen, liksom. Han ville ju bara spela med liveband. Ja, men han var ju den som Chris Isaac kom ju, och han hade ju fel tejp med sig och då sa Monica, då får du inte spela alls, va? Och så sa han, precis, men väldigt, väldigt märkligt, va? Och så sa Monica, hur löser vi det här? Ja, det vet inte, så Monica, men antingen får ni skaffa fram banden. Ja. Eller så kan du spela med bandet, vi har ju ett band här. Ja. Och han tittar på dem ungefär som om de var några... jävla kletch med musiker från Bulgarien och sånt där, och tänkte de kan väl ingenting. Så jag gick fram och jag kom ihåg och sa så här, så sa jag till Anders Ekdahl och så här, vad kan ni ungefär, vad hans inställning? Och då vet jag att Anders Ekdahl sa, ja, den stora frågan är väl närmast vad du kan. Han var jävligt tuff. Ekdahl hade liksom, det här var ju världsmusiker, det är ju bland de bästa som finns. Ja, okej då, så började han lira då, va? Så jag ser efter, det tog inte mer än 2 minuter för musiker att inse att fan, det här svänger, det här är grabbar som vet vad de gör. Och sen lirade han, och sen så ville han ju tvungen låna en kavaj, vi hade speciella kavajer. Så vi hade en extra som han fick låna, han blev väldigt förtjust. Och sen kom det att de gick och, men så tyckte man hans gitarr var tråkig, så hämtade de inte en, vi hämtade upp den här neongitarren. Så istället för att ha i förrådet, en neongitarr. Och han blev helt salig. Sen blev jag svensk medborgare. Absolut. Han bor ute i Kärrtorp. Men sen var vi hemma på kvällen, var vi hemma hos dig och käkade ärtsoppa. Och då var han med och det var en jävla fest. Och han satt, ja han lirade som fan, och så satt och när det började bli lite knall så började han snacka om musiker. Ni måste åka med mig på turné. Jag har aldrig spelat med så bra musiker. Chris Isaac. Den här svarta tjejen då? Ja, Nona Henrik. Ja, hon var med två gånger. Ja, hon har ju lirat med de här Patti LaBelle och de här. Ja, visst. Hon var för jävla bra. Häftig dam. Vi skulle vi gjorde 8 program, så skulle vi göra ett extra. Ja. Han skulle till Montreux. Där skrev vi in det nytt och sen så hade vi då... Lade vi in alla de gamla, för de måste komma för samma program. Och då hade vi ingen artist. Då ringde vi till henne i New York och sa, kan inte du komma här? Hon kom direkt. Ja. Oh, så jävla trevligt. Ja, vad helt bra. Var det enda som bråkade, det var då, aha. Norska. Ja, men det. Det var den hon hade. Ja, men de hade ju... Nej, det var ju kommit från... Det var ju på USA-toppen. Jo, Monica fick problem med den och skulle ha det sådana och sådana. Så. De var svåra. För ni hoppade in och hjälpte dem också. Jag tänker på dansnumren och så vidare. Ja, visst. Hur var det och koreografin då? Var det svårt? det var fantastiskt av koreograf Marklund och få rörelse på den gängen här. Det må vara den svåraste uppgiften. Ja. Vi höll på att ge upp flera gånger. Vi höll på att övade och träna och träna och träna. Det var på Vild och vacker med Skifs. Ja, men den är bra. Ja, ja. Vild och vacker. Ja, den är bra. Vild och vacker. Du som sa, ja vi har blodet i kroppen. Jag ringde, jag skulle hälsa från Hans. Jag pratade med honom igår nämligen. Då sa han så här, för jag undrar om ni hade rytmen i blodet. Han sa att Gösta var mest dansant. Jon kunde vrida allt så det blev något kul. Åka det svåraste med koordinationen. Sven, ja... Det tog ett tag och det kanske inte var så rytmisk alla gånger. Jag gillar aldrig honom heller. Vi ska
skrev manus, ni framförde sketcherna, ni presenterade artisterna, ni dansade. Det var direkt sändning, 60 minuter en gång i veckan. Måste ha varit ett jäkla tempo på... Grejen var att komma in i rätt brallor alltså. Det var ju fan 55 inslag på 55 minuter. Var... Vilken jacka ska jag ha? Fan ska jag ha? Det var mitt problem. Att komma in i brallorna. Vi hade ju bunkat upp med en väldig massa sketcher som vi hade gjort tidigare. Vi hade artisterna och så vidare. Men så skulle vi skriva det som skulle göras under live där. Vi gjorde ju sketcher live. Ja, just det. Och det var tungt alltså. I slutet var vi trötta. Fy fan, man satt och försökte hitta på grejer. Men han aldrig alltså. Vaknade upp i den här veckan. Jävla tempo var det. Det tog så mycket kraft alltså. Och sen var det det som du sa nu med de här inspelade sketcherna. Och när vi kom till, nu ska det vara ett... bandat sketch. Nej, vi skiter, vi kör den direkt. Nej, det gjorde vi ofta. Vi skippar de där sketcherna ibland. Som men den sketchen, men den gjorde vi ute då, spela på hästar. Ja, var den... bakfull alla. Det är min favorit. Ja. Du, jag vägrar vara med i den. Nej. Jag vägrar vara med, för att jag hittar det. Det var så jävla dålig idé. Det är jag som har skrivit. Och Jon och Göta, de gick så här. Ja, just det. Men jag, det blev... det är jag som skrev den. Mm. Det är det sämsta du har skrivit. Nej, jag tycker den var jättebra. Den här sketchen har jag skrivit. I varje program jag gjort så här, det typ skämtprogram, så har jag förekommit en nakensketch. Jag åker ofta komma på de här sketcherna och säger, titta här, så här läser jag. Och så säger jag alltid så här, ja men Åke, ska du verkligen vara naken i den här sketchen? Och då tittar jag Åke med samma förorättade min, ja, det är ju du. Ja, rollen är du. Det blev ju ofta, i och med att Åke och Sven jobbade, och det var någon som jobbade väldigt mycket ihop och gick bra ihop, och så då blev det det som jag så ofta gjorde de tingene, sakerna. Alltså, ja, selvfølgelig Werner och Werner och... Men sen försökte vi liksom fördela ju, så här, vem som passade och vem som kunde. Åke gjorde ju de och... kaffeaffären och det där med Kafka, de där sjuka jävlarna, de Kafka, ja. Var i våren. Ja. Kafka loss. Ja. Men du också måtte være med på de som var sjuke. De sketsjene, det var... Analmann. Det var Gösta blikken der. Dammsuger. Ja, dammsuger. Göstas idéer var crazy. Iblant liksom lite for... Det var liksom... Og det kledde jo programmet. Det klettet seg veg på en vis, at det ble rett skojigt. Ja, det ble det. Ja, ja, det skal du ha. Oj, oj, oj. Oh, vad trevligt. Härligt. Nej, men vad heter den? Det analmagnetism. Ja, den är fruktansvärt. Ja. Den var jag ju så emot, för jag sa den är jävligt rolig, men det, man kan inte skämta om sånt, sa jag. Man får inte det. Det gick alldeles utmärkt. Ja, det gick alldeles. Men min favorit är det är några stycken, och det är det här när du är Jesus och ska köpa en bil. Ja. Det är också så jävla märkligt. Det är tur att vi har roligt. Och så var det en sån sandstepp, den fick du också jobba länge med. Ja. Det var väldigt... Jag var med på den, tror jag. Ja, det är du och jag. Det vägrar jag också. Det var väldigt kul. Man vägrar vara med i skit. Ja, men kör då på det. Man tyckte de var så jävla. Det var nästan som om de andra sa, gör nå den, vi går. Ja, var det. Men det blir ingen kamera. Vi vill stämma internationalen. Sen tänkte man så här, när vi så skett vad gjorde, så tänkte man så här, ja, det är okej, den här kommer aldrig med i programmet. Och sen när man ser det, så tänkte man, vad fan, det var så tokigt. Var det fågelbordet? Ja, fågelbordet, men den är helt otroligt.
Det var bara för vi skulle ha avslutningsfest. Ja. Vi måste ha en sketch där det var en jävla massa mat. För det var ju sista filmdagen. Ja, det, fan, så då, och Monica beställde det var jättesmörgen. Och så jag sa Monica, ja, nu får ni hitta på någonting. Ja, ja. Och då får ni betala för själva. Och ja. Så blev det en smörgensketch. Fan, vad skrivit den här sketchen. Den hade jag funderat på länge att fåglar är så jävla nervösa. Ja. Och det blev så bra med du med tranan. Där, alltså. Och så då kommer jag att tänka på den där och den och så är skitkul alltså med Mona Mann som var din fru som då du kommer in som tysk soldat och så med hjälmen och allt jätte. Vi har förlorat. Ja, just det var inte Mona Mann, det var jag. Vad ja. Har du blivit jag som är fru? Ja, det är du som är Mona Malm. Ja. Har ni förlorat nu igen? Har ni förlorat nu igen? Rosiga tider åter. Stor kallt annars. Det är ju andra världskriget i rad ni förlorar. Kommer du ihåg det? Det hade en sån stor potatiskott. Har ni förlorat igen? Andra världskriget vi förlorar i rad. Jag tycker inte att du sett att du tror att jag är Mona Malm. Ja, du är söt av det. Det var så bra spelat. Det var så fruktansvärt bra spelat. Ja. Alla trodde det var Mona Malm. Mm. Han imiterade. Gillar hon raka sig. Hallå. Jag tror jag tar en sån. Det som går igen då ofta är att den får dåliga recensioner i början. Vi fick ju det. Ja, ja. Blir sågat och... Mm. Och så går det alltså där 13 programmet så är det plötsligt. Ja. Och det här upplevde jag hemma så. Det är väldigt ofta att man efter tre program var vi då var vi hemma ju. Det är som man liksom när vi var det med det och att vi var gamla gubbar stod där. Jag hade ju rutin, jag hade ju inte den rutinen för jag vet jag tog jävligt illa vid mig då när jag kom in snackade en massa jävla skit om oss. Då tyckte jag var tråkigt där skit det så. Men det var jävligt. Ja men det var lite surt. Men jag kommer först och recensionen, det var fyra feta gubbar som tror de är roliga. Ja, precis. Och det var liksom rätt fantastiskt att man kan skriva det om män. Jag hade skrivit om kvinnor. Nej. Men sen var Jakob Dahlin, han var en jävla skitstörd. Ja. För att han skulle ju köra Jakob Stege då. Men han var ju smart också, Jakob. Han var ju väldigt begåvad. Så han började ju liksom att hetsa att det var en tävling mellan oss. Och det var helt otroligt. Vi gick ju i olika kanaler. Mm. Ja, och olika dagar. Och olika tider. Precis. Och det var helt olika typer av program. Men genom att han hetsade mot oss så fick han ju väldigt mycket publicitet. Ja, visst. Så för den stora massan då, var känd som Norman i Sällskapsresan. Mm. Och Gösta var väl där så möjligtvis som man hade sett att glimta förbi sådana små grejer. Ja. Och det kan med det och det var ju i alla fall känd som skribent för de här. Och jag var ju känd som programledare i ett hyllat underhållningsprogram som de intellektuella hade tagit till sig. Liksom där med Stina och intervjuer och grejer. Berätta lite dåliga historier då och där, men det kunde man ju förlåta för att det journalistiska... Alltså jag var ju ändå satt gärna på någon... Vi hade vunnit alla tv-priser som fanns. Och plötsligt var jag där och skulle vara rolig och klä ut mig och... Mitt fall kan man ju säga då, för mitt fall var ju gigantiskt alltså. Mm. Det tog ju ända fram till På spåret innan någon började betrakta mig som en tänkande människa igen. Mm. Jag åkte ju rätt ner i källaren och blev någon lallande fåne i tidningarna. Det var jag ju i tidningarna, var jag ju det i över 10 år. En väldigt enkel rätt, för man har kanske bara varit på matiné. Då brukar jag laga till en kall anka. Kall anka är inte dåligt. Ja. Eller om man vill göra en liten mos och pig. Ja, det är väldigt gott. Men om man nu tänkte att man har varit på någon sån här så en spaghetti-western eller vad vill man då äta? Då är det pasta som gäller. Då är det pasta. Ja, då brukar jag laga makaronerna på Navarone. Det roligaste som jag kommer ihåg av alla Werner och Werner, det var den där första. När jag
När ni står med den där stora jävla torsken. Ja, just det. Och så står, så kommer han på en historia och snackar, ja du vän och så vidare. Vad tog du den här på? Den tog jag på takräcken. Ja, det tycker jag. Och så hade jag hittat, stod en cirkusvagn utanför studion på A1 där. Och i den där cirkusvagn, där sitter han med fula jävla kavajerna. Och så hittar jag en sån stor jävla klubba. Sån där man slår ner tältpinnar med. Ja, så jag kryper in och han filmar. Och så sticker jag bara upp den här klubban till Sven. Och Sven blixtsnabbt tar klubban och bara boom! Slår så den där jävla torsken och hoppar så den där åker hoppar lika mycket hand. Vad gör du med det? Jag skulle bara se om han blir avliden. Men den jävla klubban... Först då vi ska göra den här sketsen, så lägger de upp en torsk som var säkert på 23-24 kilo. Jag hade inga problem med det, nu ska jag börja med att ta ur torsken, så skär jag så här rastigt. Och sen och så öppnar jag torsken och så är det bara bryt. Alltså det alltså, och så utrymde hela studion, kommer det? Jag luktar fortfarande. Och så satte de igång fläktarna. Och sen nästa tog så hade vi en som var nästan lika stor. Den som det sen blev. Den skar de upp och tog ur innan. Så det gick inte. Så det var en fiskpinne. Ja, det slutade med... Så slutade det riktiga skämtskänget. Och jag såg ju... Det som sen blev berömt, det var ju det här att man gjorde en musikkollage. Jag vet inte vad det är för melodi. Men det gjorde ju, vad heter redigeraren? Han var för jävla duktig. Jävla trevligt. Alltså, han är ju också, det får man ju inte glömma bort. Nej. Man får inte glömma bort Monica, man får inte glömma bort Ogen. Som redigerar alla sketcherna med ett oerhört säkert öga för när man ska klippa och när det ska det här tar det slut. Va? Och han räddar sketcher. Så här. Men vi hade ju kommit ihåg, vi gjorde här Xavier och Xavier. Du rumba kungar som bara är värdelöst. Det är fullständigt värdelöst. Och jag spricker hela tiden. Jag skäms fortfarande. Ja, precis. Och sen... Men det var ju Ogen som räddade den genom att göra sprickningar. Men det var ju så många. Jag sa, nu är ni utklädda så, gör något roligt. Ja. Nej, det är inte så jävla lätt. Monica var ju liksom the queen och mamma. Ja, det var hon. Och hennes sätt att liksom, när man kom, vi pojkarna kom och titta, det som kom en rolig, det var jätteroligt. Jag kunde säga, vad kul. Och så, ja, men lite mer skruv till, lite mer. Hon gav sig icke alltså. Jo, visst är kul, men ännu mer. Det är liksom nästan aldrig liksom, ja, tack det gör vi. Men sen hade hon så här regler och sådana så jävla tråkiga. Monica var ju, alltså hon är ju minst lika stor del i det här programmet som vi. Herregud vad hon drev det här. Alltså hon var för jävla duktig. Inte det. Men så hade hon just det här, så skrev man en skett. Och så, jag menar, ja, så var hon sådär. Och då tänkte man liksom, fan. Vad fan förstår du av det här? Det är vi som är roliga. Ja, men det måste ha en... Och så det här. Ja. Det måste ha en poäng, det måste ha en poäng. Producerar du, Monica? Och då höll vi på och sa, men fan, det måste inte ha en poäng. Jo. Så här då är liksom någon sorts jävla kompendium att det skulle vara så. Det måste ha en poäng. Och till sist, och det tog lång tid, till sist efter flera månader blev jag förbannad. Så, vad fan då, det är inte allting som har en poäng. Jo, det måste ha något så här. Bra, så här. Kan du berätta då slutpoängen i papegojsketchen av Monty Python? Ja. Nej, det kunde inte. Nej, den slutar ju inte. Nej, vet du hur den slutar? Den slutar med att Michael Palin tittar på Cleese och säger så här, men jag vill inte vara här. Jag vill inte stå i den här affären. Jag ville vara skogshuggare. Ja, så öppnar han en dörr och där klipper man sig går ut. Lumberjacklan. Så slutar han. Ja, just det. Och det, jag tror, och Monica Blair tyckte det var väldigt märkligt att jag kom på det. Och här har jag en bajer. Det ser sagtens, min slappra, vad gärnast. Välkommen, Freben.
Jävlar. Alltså jag har två sprickningar som jag kommer ihåg som är de absolut värsta jag har varit med om i hela mitt liv. Den ena är Xavier och Xavier. Ja. Men då säger jag, här är Åke Babildi. Ja. Och fönster mot tegelväggen. När du säger Åke Babildi. Då rörde vi någon sorts sträng som bara säger. Och den andra är när vi sitter på restaurang och du säger, ja, vad fan. Sjögurkan är inte gratis. Och då, jag fuster, jag vill bli kinesen. Och jag fuster på Stockholm. Vad fan. Sjögurkan är inte gratis. Sjögurka är så fantastiskt jävla ord. Och där kommer det dig. Jag bara föll ihop. Ja. Det gick ju, det tog jag många gånger som jag ställs på kallt. Och du tyckte det var helt naturligt att säga något. Tjena Jönsson, läget? Ja. Tänkte du hacka in något speciellt? Jag tycker det har blivit så dyrt. Dyrt och dyrt, vad fan, sjögurkarna brakar i höjden. Vad fan, tror du det här är gratis? Nej. Här då? Sjukt. Men det som var kul, som en annan sak, det var att vi hade en principdiskussion om vi skulle svära. Det är tidigt, husker du det? Kommer du ihåg det? Jaha. Jo, det gjorde vi. Jo. Ja. Nej, det kommer jag inte. Vad tycker ni? Och jag tror ju du leda eller Monica sa, ska vi svära i program eller ska vi inte svära? Och så diskuterade vi lite sånt. Sån. Jo, vi svär. Så var det. Jo, för fan! Olsson! Hej alla barn. Jag heter Rulle. Jag brukar leka med mig själv. Hej då! Rulle var ju också en sån grej. Han var ju lite fräck från början ju. Kommer ihåg, han duschade kallt. Alltså han var ju en sån här lite, onanist. Och bodde i en växeltegelvilla ute i Misko. Han hade en Cadillac Eldorado 58 ju. Han var lite äcklig så här. Det riktiga liv. Ja, det var det ju. Sen kom det en massa brev från barn. Och det var ju fegt, men då blev han ju nordläkare. Ja. Då blev det rullstensås och bara sån rullgardin. Och det var lite sorgligt. Ja. Men alla de här klassiska figurerna, Werner och Werner, var det tanken från början att man skulle ha dem i varje avsnitt? Eller var det någonting som man... Vi hittar ju på, eller du hittar ju på Preben och Preben ju. Det kom sen. Det var ju nytt ju. Och sen Johnny och Johnny. Johnny och Barton. Det var också nytt. Men Rulle var ju absolut ingen som vi hade tänkt. Olle och Helge fanns ingen tanke, utan det bara att det funkar. Och så är det ju så att alltså när man skriver och då jobbar med program sådana här som äter material, så är man ju så jävla glad om man lyckas hitta någon figur som man kan som man slipper hitta på en ny karaktär. Utan nu har du karaktär. Ja, men vad kan Olle och Helge snacka om nu? Nu kan de fixa brudar. Eller nu kan de göra det. Istället för att bara hitta på nytt. Så vill man ju ha runningar. Och då blir det igenkänning. Och här blev det ju faktiskt... Det är sällan, i alla fall jag var med om att det blir så jävla lyckat att vi hittar så många figurer som sen går igen och som alla, som väldigt många fick en relation till. Alltså om jag tänker mig på fisken, rattmuffen, Werner och Werner, Preben och Preben, Olle och Helge, den vilde jägaren. Alltså det är ju en uppsjö som bara kom igen. Hej, vad det går. Ja, vi kommer väl inte mycket. Nej. En fråga vi glömde dock var ju själva titeln. Mm. Vem kom på titeln? Det var en stor diskussion. Det var en lång historia. Ja. Ska vi kalla det det? Vad fan? Det är Stor William som ringt varje mer. Ja, just det. Jag är det. Osäker. Ja. Ja. Ester Williams har ringt. Ester Williams har ringt. Var med länge. Ja. Vi satt en hel dag. Vi satt mer än det. Ja. Sen hade vi några förslag. Och så ringde vi till Hasse Alfredsson. Ja. Och så fick han titta på några förslagen. Och då sa han det, ja det var väl
Det var väl okej, men inte nöjesmassaken, för det var... Det, var, det sände helt fel signaler, och då blev det det. Ja. Och det blev det därför att det var ändå... Det, men vi var tveksamma. Ja, vi var väldigt, väldigt tveksamma. Tills sen gjorde vi massaker. Vi fick väl nog brevet, tror jag väl. Det är ju holocaust och allting. Ja, men det var just det också. Var det ju massaker i Nigeria. Men just, vi hade ju i vignetten en massa, underrubriken en massa nöjesaker. Ja, det kom sen. Så att man liksom, jag tog den av redan på något sätt. Jag vet inte, men det var ett bra namn. Men vi trodde väl att det skulle bli mycket mer protester, och det blev det ju inte. Nej. Men alltså den här hysterin, jag menar, har 4 miljoner tittare, 66% av befolkningen. Mm. Liksom, ni måste ju ha blivit, kunde ni gå ut på restaurang och äta utan att folk kom fram och skulle bjuda eller höra roliga historier? Det var först då vi kunde gå ut. Ja, det blev bjudna. Sverige funkar inte. Sverige är jävligt trevligt. Ja. Mm. Eller? Nej, jag måste säga, det som när det var på toppen med tänk på procenten, Helge, att man liksom kände, jag kände nog att det är liksom blev blandet i rollen ibland när man gör sånne fylleroller. Så känner man att folk gärna vill att du ska vara en tänk på procenten, Helge, och att det blir hoteller och turisthoteller i påsen och sådär. Ta en till av Helge. Kom igen nu, för fan. Och när jag liksom sa nej tack till drinken, kan jag få bjuda dig på något? Ja, just det. Men då var ju de också lite på Helge. Ja, fan, var vi väldigt stolta över det vi gjorde, för man märkte ju vilken fruktansvärd impact det var. Alltså. För jag vet att jag kom ut dagen efter, alltså efter första programmet. Och det var ju, då var det ju inte, det var ju jävligt dåliga. Alltså det var ingen kul. Men då vet jag, våra grannar som var lite så här highbrow liksom. Och då, så jag stod ute i trädgården och höll på med någonting. Det här var väl i oktober och sånt där, va? Måste ha varit i början. Eller, ja. Och så kom hon ut, grannen då, och så kom hon, och så tittade hon på mig och sa, vi tittar på programmet och säger, vad det var roligt. Mm. Och jag kände, vi är nog lite hemma. Mm. Och sen andra programmet var så där. Tredje programmet, vet jag, eller om det var andra, då fick jag telefon. Mm. Och så hade jag telefon till dig, borta i, du vet, studievärdinnan, precis i ingången. Ja. Och det var Tommy Schönstedt från Expressen. Mm. Och så sa han, jag känner Tommy Schönstedt från Expressen. Ja, hej, sa jag. Ja, och det är många som ringer. Jaha, sa jag, vad bryr de då? Nej, de tycker inte det är bra. Nej, så. Nej, men vad säger du? Ja, fan, vad ska jag säga? Så det finns inte mycket att säga. Nej, du vet, det är många som ringer. Och så hur många är det som ringer? Så är det 7? Så jag då. Nej, det är många. Så är det 70? Eller är det kanske 70 000, det vill säga 1% av våra tittare? Nej, men så här, då tycker jag. När de ringer igen så ber de dra åt helvete och hälsa för mig. Så la jag på luren. Tänkte jag, nu får jag en jävla omgång här imorgon. Jag skrev ingenting. Och sen på onsdagen kom tittarsiffrorna. Och sen var det ju. Det är ingen som hoppar på program som har 4 miljoner tittare. Sen det var ju nästan med Hej Hyland tal. Ja, det var väl kanske en siffra. Ja, det var ju. Det var enormt. Men jag tänkte på efteråt sen att det var ju så här att då när det började efter tredje som du sa, det blev så här gissat. Då blev det ju så att för att leva upp till tredje programmet så måste det fjärde programmet vara dubbelt så bra som det tredje för att hålla samma linje, och det femte måste vara dubbelt så bra som det fjärde. Att det där märktes ju någon slags, inte utbredd press, men det var ju så. Men alltså, man skulle upp den där ribban varje gång. Men var det inte också så, om jag nu ska vara helt ärliga, att de första programmen var inte så jävla bra? De blev bra efter vi hittade formen. Ja, ja. Efter kanske tredje. Kanske är det så. Nej, du vet, du får öppna upp på 2,8. Det är så dåligt ljus. Det är en sån där jävla Messerschmitt.
Messerschmitt? Ja, så tror han vet allt. Ja, du menar besserwisser. Vad var det bästa med några saker? För det är så här i efterhand. Det bästa har varit jag har varit stolt och glad för att ha varit med på en sån stor jätteproduktion. Först praktiskt att kunna vara inne i ett sånt ingenting fattas runt omkring av praktiska ting och hela arbetsmiljön och kamraterna då. Och kombination att det var något nytt och kunde presentera en helt ny form. Med sketcher och artister som jag är stolt och glad för. Så lärde du dig dans också? Så lärde jag mig dans. Så lärde jag mig steppa internationalt. Ja. Jag vet inte hur man ska säga. Jag tyckte hela den här tiden var ju jäkligt skoj och påfrestande klart. Ett jävla jobb och båda upp kaffe varje gång och försöka vara kul. Det som Hallström sa, han regisserade oss när han kallade kamera, det går, var kul. Och så var det ungefär, va? Var kul. Nästa. Redaktör. Ja, för mig var ju Nöjesmassakern ett steg. Jag har ju länge varit en skrivande människa och även liksom försökt lite med och agera själv. Men Nöjesmassakern var ju liksom det stora steget in i den branschen att uppträda själv. Alltså. Och det var ju hemskt roligt. Det var väldigt omskakande på sätt och vis. Men Och för mig var det också detta att uppträda i direktsändning. Som jag från början bara sa att aldrig i livet, jag gör icke en direktsändning. Och sen var jag den som, säger Monica Ek, producenten, så var jag den som mest var för att det skulle vara direktsändning. För det tyckte jag var så jävla roligt. Alltså. Så det var mitt steg. Och så för mig har det ju betytt väldigt mycket. Men det är som jag sa, det var liksom mitt break. Jag var känd som en skribent innan. Då blev jag känd som en rolig gubbe. Det var kul. Så var det. Ja. Du är född i direkt sändning. Kan man säga. Jag tycker det är tråkigt. Sorgligt. Det var väldigt sorgligt att du skulle sluta på det viset. Nej, jag vet det. Alltså å ena sidan så tycker jag det absolut bästa med Nöjesmaskinen, det var ju, eller de här sakerna, det var ju att komma... alltså när de tände lamporna och det, när klockan blev och det slog och det började. Och att veta att nu har jag alltså 50 minuter framför mig och... Då ska jag göra en väldig massa saker ihop med alla de här människorna. Och det är, alltså det är direkt sändning är ändå speciellt. Det här var ju också väldigt speciellt. Det var inga lätta direktsändningar. Det är nu den ena. Det var fruktansvärt roligt att jobba. Så in i helvete ut och jobba helt enkelt med allting. Att se. Sen ser man ett annat perspektiv så tycker jag att Nöjesmassakern var väldigt, på väldigt, väldigt många sätt så var det min egen lilla, det var mitt eget lilla projekt, min egen baby. Jag var med från allra första början av Monica och jag satt oss ner, vi började diskutera form. Ola Olsson var också med i det här projektet ska man säga, får inte glömma bort dramaturgen. Men sen tyckte jag liksom att när vi blev det här gänget och helt enkelt att det blev lite som man hade tänkt. Och de människor som blev involverade, de involverades på exakt rätt. Och sen var det också så att Monica Ek hade en förmåga också att trolla fram. Vi jobbade med de absolut bästa krafterna på Sveriges Television och det är inte dåligt. Alltså det är
vilket gäng alltså. Mm. Med ljussättare, rekvisitörer, mm. smink, kläder, kostym, mm. allt, alltså det är fullständigt oerhört professionellt. Mm. Ingenting var omöjligt. Det är som du säger, att jobba med ett projekt med de resurserna, det är ingen annan kanal som överhuvudtaget kan prestera någonting sånt, det är bara Sveriges Television. Sen nu efter måste jag säga att den stora tillfredsställelsen är det att vi gjorde ett program som har gjort avtryck. Det är fantastiskt, det bland det roligaste som har gjorts i svensk television. Mm. Det står jag för. Tack för det. Kaffe? Absolut. Skål! We'll be right back.